och välkomna till, ja, vad ska vi kalla det, Studio Florida kanske. Studio Älvsborg är även på andra sidan Atlanten, och med mig idag har jag Sebastian och Jola Nydén och Rasmus Rosenqvist. Hur är läget? Skitbra faktiskt. Varför då? Vädret, man får spela fotboll, hänga med sköna människor. Vädret skulle vi säga, okay, och min sida alltså, kanske hör det här, så men, regnar det rätt friskt här nu, men det är rätt skönt. Ja, men det är asskönt ändå, så det är lugnt för mig. Rasmus, hur är läget? Jo, det är bara fint. Bara fint. Vädret är regn, men det är varmt, så det vi får vara som i Sverige. Ni får vara i USA, ni får vara med träningsläger och spela matcher och leva livet lite, eller? Är det så? Leva livet på träningsläger? Ja, du får spela fotboll i ett varmt land. Och vara i USA och uppleva det, i och med att det är första gången för mig också. Så det är ju skitskoj. Jättekul. Har du varit i USA tidigare? Aldrig faktiskt. Bara mellanlandat när jag var. Okay. Så det är skitkul. Mm. Det är ett häftigt land faktiskt. Hur, nu har vi ju varit här i 3 dagar. När de ser det här hemma. Men hur, vad tycker ni om det än så länge? Så vi kan börja med anläggningen som vi är på, IMG Academy. Vad tycker du om det? Det är extremt proffsigt. Alltså, första intrycket jag fick när jag liksom kom hit var shit. Typ så här. För det, alltså det är coolt, man ser att det är så här bra gjort och det är väl anpassat för ett fotbollslag som Elfsborg tycker jag. Så det passar oss sjukt bra. Även om vi hade varit ett lacrosse-lag så hade vi haft bra förutsättningar här. Ja, det är ju många sporter som är det, baseball, det är lacrosse och det är amerikansk fotboll och mycket annat. Hur upplever du anläggningen, Rasmus? Nej, men när man går in på anläggningen så är det liksom 8 fotbollsplaner, det är 20 tennisbanor, det är dubbelt upp utav allt än vad det är i Sverige. Så det är ju både vädret och planen och allting gör det så mycket roligare, maffigt om man säger så. Det är så man jobbar i USA. Exakt. Man tar i väldigt mycket så och det är oftast bra. Ja, men så det är skitskoj verkligen. Och träningen än så länge, det började lite lätt efter den långa resan och sen har det ökat volymen lite. Vad tycker ni om träningarna och alltså kvaliteten, nivån på det än så länge? Börjar du? Ja, jag kör. Men jag tycker kvaliteten har varit bra, blivit bättre och bättre. Första träningen var, ja, för mig var det jobbig, jag tyckte den var jobbig så. Men satt i benen då? Ja, så man ser ju så här från flygresan och så, men det var fortfarande bra kvalitet och alla ger 110%, så det är det som är det viktiga. Nej, men jag tycker också som Sabbe säger, det var lite trögt i början, men man märker ju att alla är här för att bli bättre och att vi ska bli bra inför starten av säsongen. Alla ger ju 100% och sånt, och så allt tycker jag är jättebra verkligen. Målsättning med det här läget, alltså personligen, nu börjar vi ta Rasmus först, vad vill du uppnå med läget? Det är att komma hem så bra tränad som möjligt, bara känna mig riktigt fräsch i kroppen, dels för hela säsongen, men vi har ju match rätt så tidigt också när vi kommer hem mot Real Madrid, där vill man ju också vara i matchform då, framförallt. Nej. Så det blir ju, ja. Det är väl det framförallt. Bara känns så fint helt enkelt. Ja, för både ni, vad jag antar, kommer spela matchen mot Real Madrid. Så ni har ju något annat än de andra kanske att träna lite extra för och se fram emot lite mer. Vad ser du på det? Ja, det är ju något väldigt stort som sker. Där är en massa nummer till Real Madrid. Men jag försöker då så här, fokusera på att jag är här nu och typ, ska göra det bästa av situationen och komma hem i så bra form som möjligt liksom. Det är din motsättning också. Träna på så bra som möjligt. Ja, precis. Det har ju varit en fridag här idag. Vad har ni gjort? Vi har kört vilse i 4 timmar med bil. Och hoppat i 1 timme. Okej. Okay. Så, nej, men effektiv shopping och inte lika effektiv bilkörning. Ja. Nej, men vi har hoppat och ja, det är väl det vi har gjort. Ja, i allt det här negativa så är väl det något positivt att vi hittar tillbaka. Ja, för nu är ni ju här. Ja, exakt. Så, vi glömmer det där då. Vi glömmer det, det är preskriberat. Kanske, om ett tag. Men ni har tittat runt lite då i området. Bradenton som det heter, stället vi är på strax söder om Tampa. Vad tycker ni om det? Alltså det är så här upp och ner. Typ man kan komma till ett ställe och då är det skitfina hus. Och så bredvid det så är det typ en husvagn så här.
Så man ser att det är väldigt så här, stora skillnader i området. Är det nyttigt att komma till sådana ställen? Alltså som du pratar om, klasskulder och sånt, alltså, att man får se det med. Ja, jag tror det kan vara bra att se liksom, så man inte tar att man bor i Sverige och har det ganska bra för givet. Liksom. Mm. Mm. Så ja, det tror jag är riktigt bra. Och ni får vara här och träna fotboll. Och... Mm. Exakt. Det är inte fysiskt om det. Nej, det är absolut inte. Det är bättre än vad jag hade förväntat mig. Mycket, mycket bättre. Mm. Mm. Och ändå hade jag höga förväntningar, så det är bra. Det är bra. Det är riktigt bra. Det ska ju göras lite annat också. Det ska gå på bland annat hockey, NHL-hockey och NBA-basket. Ska ni med på det? Yes. Jag har ingen tvekan där. Nej. Är det ett intresse eller bara som en häftig grej att gå på sådana svulstiga idrotts... Hockey gillar jag. Kollar jag mycket. NBA kollar jag väl inte jättemycket. Kanske om jag har tid någon gång. Det är ju sällan i och med att det är på nätterna i Sverige, så det är ju lite svårt att kolla. Men när jag väl kan så kollar jag. Mm. Men hockeyn är ju ett intresse jag har. Mm. Det är inte samma sak för basket, det är riktigt. Och är det, ni ska åka och kolla på Tampa Bay Lightning mot Detroit Red Wings. Är det något utav de lagen? Så du har en sån tur att du håller på dem? Nej, det gör jag inte. Jag håller på Tampa om jag ska hålla på något. Okej, okay. I den här matchen? I den här matchen har jag inte. Och du håller på dem som vinner? Nej, jag gillar bara underhållningen, så jag håller inte på någon faktiskt. Okay. Är det mer basket för din del? Eller? I sådana fall, ja. Okay. Det tycker jag är finare. Mm. Mm. Det är något att se fram emot såklart. Ja, absolut. Och det ska ju spelas matcher här också på lägret mot DC United och FK Brann. Har ni några tankar om de matcherna? Jag tror bara att det blir två riktigt bra matcher som är bra för att kunna spela ihop sig inför säsongen. Liksom. Och man kan träna på en hel del saker i försvar och anfallsspel. Så jag kan inte se så mycket mer än så, men det är det. Ja, DC United har sett några matcher när de har spelat. Tycker de har sett bra ut, eller från förra säsongen då. Brann har inte jättebra koll på så, men det där blir tuffa matcher. Det blir aldrig enkla matcher, det tror jag inte. Mm. Så det ska bli spännande faktiskt. Du sitter alltså och kollar på MLS? Ja. Du gör det? Ja, jag gillar att kolla MLS. Det är inte jättemånga som gör det ändå. Nej, men jag gillar att kolla amerikanska sporter, det gör jag. Men det är inte alltid man kan liksom. Men de gånger jag har sett DC United så tycker jag att de har sett bra ut. De låg väl rätt så högt upp tror jag i MLS. Det är bra lag. Hjälper du till med skattningen till era tid? Jag vet inte. Du har sett dem fler gånger än vad tränarna har gjort kanske? Nej, det tror jag inte. Nej, men jag vet inte. Jag kan inte spela och sånt så. Men det jag har förstått så på tabell och sånt och hur de spelar så tycker jag det ser bra ut. Yes. Ni delar rum? Mm. Hur går det? Klättrar ni på väggarna? Nej då, jag tycker det är fint. Vi spelar NBA på rummet så... Jaha, okej, inte NBA okej. Nej, jag tror inte vi har med dem eller? Nej, det är bara NBA. Så kan vi sitta här på NBA va? Det är kul. Det är kul, han sa att han var kung. Köper du bara det så? Nej, det är kul att man får tulla framför kameran. Ja, okej. Okay. Men du är lite mer ödmjuk utav det. Och sen när vi har presterat liksom. Ja, det är bra. Men och boendet som vi har här, som ni ser, ja, man ser lite delar av det här. Vi bor i hus snarare än på hotellrum som man kanske är mer van vid eller som man kanske tror på svenska fotbollslag. Vad säger ni om dem? Boendet? Ja, som jag sa, över förväntningarna. Mm. Det är många rum här. Det är typ 20 rum liksom. Så det är inte hus, det är nästan takvåningen nästan. Liksom. För er som har sett många amerikanska sitcoms så kan man få den lite känslan när man kommer in i de här. Ändå med amerikanska mått mätt rätt små hus, men de är så himla stora och rymliga så fett pass mycket. Men ni bor, hur många är ni här? Sex öar. Ja. Ja, sex stycken. Så några är två och två och sen är några själva liksom. Mm. Men det är kul. Det funkar? Ja, jättebra. Det är inte fullt liv i hela natten? Nej. Man har varit trött på nätterna nu i och med tidsomställningen. Mm. Så man börjar väl bli trött redan vid 8-tiden liksom. Okej, okay. Det är bra. Ja, men när är ni uppe då? När vaknar ni? Jag vaknar 5:30, typ 3 varje dag. Och så kan jag inte somna. Det är rimligt. Ja, men inte kul. Det är bra att mäta för sent någonstans. Väcker du Rasmus då eller? Nej. Jag vaknar också rätt tidigt. Jag brukar vakna runt 7-tiden. Mm. Och sen kan jag heller somna om.
Så det... Men då så känner man det på kvällen sen såklart. Ja. Yes. Något annat från den här fridagen, det där andra preskriberade som sagt. Vad ska ni göra ikväll? NBA tror jag. Det blir det nog. Ja, jag ska ta några vinster till, tänkte jag. Han har kaxat upp så mycket nu så att... Han får prata. Ska vi käka? Ja, käka något gött. Vart vet inte. Får vi se vad det blir, men ja. Sen bara ta det lugnt. Ta det lugnt, det låter bra det. Killar, tack så mycket. Tack för att ni tittade förbi. Tackar. Kör hårt.